Niklas Strömstedt träder fram med problemet, efter omtalade kärleksuppbrottet. Skilsmässan kom plötsligt för Niklas Strömstedt. Och nu kommer situationen osökt upp till ytan, med de nya bilderna. I 13 år har Niklas Strömstedt varit gift med Jenny Strömstedt. Men han hade såklart ett liv innan han träffade sin kärlek. Och i det livet var en annan kändiskvinna i fokus, Eva Attling, som Niklas var gift med i 10 år och har 2 barn med. Och nu, under Polarpriset, sprang exmakarna på varandra på röda mattan. Så, hur är egentligen relationen efter den där plötsliga skilsmässan? Niklas Strömstedts chock över skilsmässan. På 80- och 90-talet var Niklas Strömstedt och Eva Attling ett av Sveriges absolut hetaste par. Båda var ju framgångsrika musiker som fick mycket uppmärksamhet på eget håll, och när man slog ihop dem blev det fullständig kalabalik. Men bakom den lyckliga ytan puttrade problem. I sommar i P1 har Niklas trätt fram med det stora problemet, hans frus otrohet med en annan kändiskvinna, Eva Dahlgren. Eva ska ha ropat på Niklas efter en dusch och sagt: "Jag är förälskad i Eva Dahlgren. Det har pågått i flera månader. Hon var med mig i Malmö." Niklas i sin tur drabbades av djup chock. "I några ögonblick fick jag känslan att jag lämnade min kropp och svävade under taket och såg oss båda uppifrån och utifrån." Niklas relation med kända exet idag. Så 1995 var kärleksrelationen plötsligt över och skilsmässan ett faktum. Bara ett år senare gifte sig Eva med sin kärlek Eva, som hon är ihop med än idag. Och Niklas hittade som bekant kärleken i Jenny Strömstedt till slut. Och alla dessa parter poserade på röda mattan under Polarpriset. Så, blev det stel stämning. Utifrån hur kvartetten tidigare pratat om sina relationer sinsemellan bör svaret vara nej. Eva sjöng faktiskt på Niklas och Jennys bröllop och Niklas sa då till Expressen att de har en ganska nära relation. Och Jenny fyllde i: "Eva är en väldigt god vän."